Jules, de Yoyen, Schneider, tänkte göra en videoblogg. Idag händer inte så mycket. Åt lite grann, ska gymma snart. Köpte en ny dator, tänkte visa den lite grann. Det är en hobbystationär dator. Gjorde en armband av paracord, överlevande armband. Ska göra flera sådana. Har beställt lite tråd och lås till armbandet och tänkte sälja lite grann. Får se hur det går. Så här ser den ut. Vänta, ska se här. Ska låsa den. Lite ställa kameran här. Ska ställa kameran. Så. Japp, så här ser den ut. Så ser den ut. Så ser den ut. Så den har jag gjort själv. Tänkte göra flera sådana. Så tjäna lite pengar, får se hur det går. Tänkte sälja en kanske för 70 spänn. Här är O'boy. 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 Yeah. Här är min dator. Det är en HP stationär dator. Så ser den ut. 24 tum. Skärm full HD. Full HD. Yes. Ska visa lite. YouTube här. Ska visa lite specifikationer. Egenskap. Så. Windows 8. Processor här. Så jag är ganska nöjd. Jag är ganska nöjd och den är snabb och mycket bättre än den jag hade förut. Mycket bättre än den jag hade förut. Yes. Den som jag hade förut, den var bara skit. Så jag slängde den. Slängde den, yes. Händer inte så mycket. Där är det stökigt. Stökigt. Ska dra gymma. Ska dra gymma snart. Käkade lite pizza. Grandiosa, extra allt capricciosa. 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 Yeah. Så. Yes. Det är stress, idiot. Nej, jag bara skojar. Men jag gillar när han säger det är stress, idiot i deras låtar.
PlayStation. PlayStation 3. Ska klä på mig och dra till bussen. Tänkte gymma lite. Sen handla. Yes. Så. Inte så kallt ute. Plus 4 ungefär. Mitt namn på dörren. Yes. Ja. Så, yes. Sen ska jag vara hemma och ta det lugnt. Som vanligt. Fixa till lite kepan. Fixa till lite kepan. Fixa till lite kepan. Så ja. Yes. Så yes. På väg till stationen. Eller busshållsplatsen. Jag ska gymma, som sagt. Yes. Så ser det ut. Så, ja. Jag ska gymma i kanske 2 timmar. Basta, brukar basta, duscha. Sen handla, som sagt. Och ja, hem. Ta det lugnt. Kolla på YouTube. Kolla på YouTube. Så. Yes. Så kommer det se ut. Så kommer min dagen se ut. Så ja. Jajamän. Ska visa lite fina naturen här. I Sverige. Fan, jag älskar Sveriges natur. Det är så fint här. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Oh, boy. Yeah, boy. Yes. Cyklister här. Cykelväg. Cykelväg. Cykelbana. Cykelbana. Busshållsplatsen. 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 Jag brukar ta 3:an till centralstationen. 3:an. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Nu är det kvart i tre. Nu klockan är 3:15 och 3:an kommer. 3:an kommer. Snart, tror jag. Den ska komma om några minuter, tror jag. Yes.
Ska handla lite. Yes, nu är jag på ICA. Handla lite mjölk. Kanske bröd. Får se några flingor. Flingor. Ska vi se. Tror att de ligger här. Ska kolla om jag hittar dem. Men det är inte så stor val här. Inte som i Gränby centrum. Kolla här. Kolla. Ska vi se. Kanske ska jag ta de här. Nej. Ja. Kanske ska ta dålig val. Inte så mycket att välja. Yes. Då blir det såna här frostiga flingor från ICA. De kostar 20,90. Yes. Sen ska jag kolla om de har någon mjölk. Mjölk. Kolla lite här. Nej, inte här. Kemiskt. Yes. Just det, ska köpa kanske lite choklad. Lite choklad. Marabou. Ska kolla om de har en vit choklad. Ska kolla. Och där har de vit choklad. Vit choklad. Yes. Det här var nu från gymmet. Har handlat lite grann, köpte flingor. Flingor mjölk och ja, choklad som sagt. Flingor. Det här är flingor. Flingor, yes. Ska göra kaffe och kolla lite på film. Yep. Kolla lite på film, yes. Yes, jag ska kolla lite på film. Ska ställa den här. Ställa kameran här. Så att jag syns. Yes, så kaffet är klar. Kaffet är klar. Kaffet är klar. Så nu är det dags. Fortsätta kolla på film. Nu är det dags att fortsätta kolla på film. Här är filmen. Vet inte vad den heter. För en fransk film och jag brukar kolla med rysk tal, yes.
Ska hämta en stativ. Stativ här. Här är en stativ. Yes, så tänkte avsluta här och ja. Ja, drick kaffe och må bäst. Kaffe med mjölk och må bäst. Så är det. Japp, så ses vi någon annan gång. Må bäst.